Nästa morgon igen på Desert Highway eller ökenmotorvägen som det blir på svenska. På väg norrut denna gång till Petra som är Jordaniens största sevärdhet. Från Aqaba blir det alltid norrut för Aqaba ligger nästan längst söderut nära gränsen till Saudiarabien. Marhaba. مرحبا مرحبا Marhaba, it's hello. الو Good morning. جود مورنينج جود مورنينج صباح الخير صباح الخير جود مورنينج جود كويس كويس. كويس كثير كويس Ser det كويس? يس Ja, arabiska är inget lätt språk att lära sig så här under en taxifärd. Och chauffören kan inte många ord på engelska. Det är mycket glest mellan bebyggelserna, speciellt här i ökenområdena. Motorvägen leder fram till huvudstaden Amman, dit det är cirka 350 kilometer från Aqaba. Uppe på Kulle har man utsikt över dalen där Petra ligger. Där nere i dalen har man ingången till Petra, eller Petra som de säger här. Här passagen i klippöppningen som leder in till Petra. Det är långt att gå, det är nästan 3 kilometer fram till Petra och därefter 2 kilometer till i själva Petra. Här börjar själva passagen genom ravinsprickan. Good morning. How are you? Fine, thank you. Where are you from? Sweden. Sweden, yeah. No. Good. But- Friend. Yes. But Yeah. the spears you use for lions. Arabic? رمح. Roma. رمح. Roma. سيف. سيف يا ابو عربو. آها. سيف. بذبح. Oh. Då är det bara att fortsätta längs ravinen. Ravinvägen är cirka 2 kilometer lång och var förr i tiden enda sättet att ta sig in i staden. Ravinen är trång och har upp till 80 meter höga väggar som på sina ställen är utsmyckade med inhuggna reliefer. Ännu så sent som för 10 år sedan gjordes nya upptäckter längs ravinen då man hittade en grupp skulpturer med nabratiska och grekiska skrifter på. Ravinen har bildats vid en jordbävning. År 1964 har man anlagt en damm innan ingången till ravinen efter en olycka då flera turister drunknade i ravinen under ett skyfall. Dammen anlades på samma plats där nabraterna hade en damm för att reglera vattnet till staden. Ravinväggarna är så höga att solens strålar inte når ner till stigen. Staden har haft rinnande vatten som leddes in genom dessa urgröpta kanaler i bergsväggen. På vänster sida tillfördes vattnet till människorna och på höger sida för djuren.
Det är ganska otroligt att gå längs ravinen med dess enorma väggar som mejslats av tiden. Det finns små nischer lite högre upp som gav plats åt oljelampor på kvällen. Plötsligt ser man då underverket Petra i öppningen. Precis när man tror att vandringen genom ravinen alldeles ska ta slut är man plötsligt inne i Petra. Och den magnifika skattkammaren Al-Khazana tonar upp mot himlen. Själva höjdpunkten på besöket till Petra är när man tagit sig igenom den långa och smala passagen och man får den första anblicken av skattkammaren. Den var nabraternas stolthet, själva kronan på deras verk och en rent magisk syn också även för nutida besökare. Man är inte riktigt säker på vad byggnaden var till för, om det var byggt som ett tempel eller för kungliga jordfästningar. Mest lutade åt att den användes som en begravningstempel där andakter hölls. Den är byggd ungefär 100 år före Kristi födelse. Man tror att pelarna huggits efterhand man huggit ut byggnaden i berget och man har troligen börjat med snideriet och utgrävningen uppifrån toppen av byggnaden och arbetat sig neråt till golvplanet. Skattkammaren är troligen den mest kända byggnaden i Petra och den första man ser när man kommer ut från den trånga klippgången. Den är cirka 40 meter hög och uthuggen i klippan i flera våningar. Den 40 meter höga byggnaden är egentligen ett kungligt mausoleum, men ska enligt legenden rymma en ovärderlig skatt. Den kallas även för Faraos tempel. Det var passande nog också här som slutscenerna i Indiana Jones och det sista korståget spelades in. Kolonner bär upp den översta våning där den egyptiska gudinnan Isis träder fram under en enorm krona. Och vid sidan av ingången rider de grekisk-romerska gudarna Kasor och Pollux. Mausoleet bär spår av de många olika folkslag och kulturer vars vägar korsats i Petra. Bak i pelaren finns vestibulen varifrån 8 trappsteg leder upp till huvudhallen. Hallen är 12 meter bred och är som en fyrkantig kubik med skiftande vackra färgformationer i väggar och tak. 2 öppningar leder in till 2 mindre rum. Klippfasaden är dekorerad med olika gudar och symboler. Till exempel den egyptiska gudinnan Isis och hennes son Horus. Ökenpoliserna bär dessa röd-vit rutiga huvudbonader och med kungarikets polisemblem glänsande i pannan. Med enkla flintredskap har dessa mästerverk skapats med ofattbar skicklighet och precision. Man kan se på vissa ställen inhuggna steg som troligen användes att klättra på under huggningen av fasaderna. I rummet finns kanaler efter vars blod leddes ut från kammaren efter det offer man lade till gudarna. Där har vi själva ravinöppningen varifrån man kommer in till staden. Fortsätter man längs stadens ravin kommer man till fasadgatan som på vänster sida har en fasad med 5 gravkammare i rad. Även de är inhuggna i bergsväggen. Petra började byggas av nabraterna under århundradena före Kristi födelse. Gravkamrarna är från tiden 70 till 65 år före Kristus. Några små pojkar hänger efter mig hela tiden för att försöka sälja souvenirer. Petra är den undangömda rosa klippstaden som räknas som en av världens 7 nya underverk.
Petra är ett arv från nabraterna, ett arabiskt handelsfolk som bodde i vad som idag är södra Jordanien för mer än 2000 år sedan. I gravkamrarna ser man dessa magnifika färgformationer i väggar och tak. Dessa arbeten är gjorda för hand och den tidens verktyg av fackmän som man tror tog hit från Alexandria i Egypten och som tros ha fått erfarenhet och träning i arbetet med att hugga in i klippväggar. Staden var den plats där alla världens köpmän, arabiska kameldrivare, judiska penningmagnater och syriska grosshandlare mötte sändebud från dåtidens kungar och faraoner. Hit kom också egyptiska uppfinnare och grekiska filosofer. Fasaderna är dekorerade med utstickande balkar och lister vars väggar emellan dem är utkarvade till släta väggar. Petra blev en omlastningsplats för de många karavaner som passerade i området. För sitt eftertraktade vatten och sitt beskydd mot strårövare tog nabraterna bra betalt, inkomster som bland annat satsades på utsmyckning av staden. Här har vi en som är väldigt intresserad av kameran och vill kika in i den. När jag vänder på displayen mot honom upptäcker han att det är han själv som syns där. Då är det bäst att passa på att se hur man egentligen ser ut. Här en by bakåt var ingången och skattkammaren ligger. Nabraterna levde till en början med att plundra alla karavaner som drog förbi. Men så småningom blev det själva ett handelsidkande folk som kom att behärska den tidens främsta karavanvägar. Petra är byggd omkring 800 till 700 år före Kristus och stod på topp omkring Kristi födelse. Då hade den cirka 3000 invånare. Pojken följer efter mig och erbjuder årsnetaxi tillbaks till parkeringen när jag ska återvända. Men dit dröjer det ännu en lång tid innan jag är klar med Petra. Romarna intog Petra helt år 106 efter Kristus och Petra blev en del av romarriket och på 600-talet blev det en del av det bysantiska riket. Och många byggnader blev kyrkor. Bysantianerna hann även bygga några nya kyrkor innan muslimska härskare i sin tur anlände och plundrade staden på 600-talet. Efter att ha varit mycket jordbävningsdrabbat övergav staden och föll i glömska under 1200 till 1300-talet. Teatern som även den är inhuggen i berget på den västra sluttningen. Den är geometrisk och uppdelad i 3 horisontella sektorer. Och arrangemanget för orkestern vid pelarna är placerat perfekt i en semicirkel. Teatern användes av romarna. Man tror att teatern började huggas 40 år efter Kristus. Teatern har plats för 3000 åskådare. Skvallrar också om att nabraterna satte stort värde på sång, dans och teater. Då kommer jag till bortänden av Petra till Colonnade Street, gatan med pelarna längs sidan. Det är här som Petras grundare nabraternas stadscentrum stod. Gatan är 300 meter lång och hade även en trottoar. På båda sidor om gatan stod det byggnader uppbyggda på dessa pelare. Byggnaderna inrymde butiker, kontor och en allmännyttiga byggnader. Nabraterna var kända för sin handelsskicklighet och även sin sakliga rättssystem och sin mänskliga monarki. På gatan finns kvar även en del av gatstenen. Man är inte säker på vem som lagt gatstenen. Men man har enligt arkeologiska bevis kommit fram till att gatan blivit moderniserad efter romarnas övertagande 100 år efter Kristus. Men man är inte säker på om det är romarna som lagt dit gatstenen eller om det är gjort före deras tid. Nabraternas storhetstid varade i cirka 200 år vid tiden före Kristus födelse.
De utvidgade sitt rike norrut så att det sträckte sig ända upp till Damaskus under en kortare period. Porten till Temenos var ingången till Temos heliga område och som är från romartiden men är byggd i samma utseende som de tidigare byggnader. Man tror att den byggdes för att hedra kejsarinnan Trajan. Portalen hade ursprungligen trädörrar. I andra ändan av gatan finns Temenos med en 75 meter lång väg och på vänster sida står enda kvarvarande tempel. De andra templen har jordbävningen slagit sönder. Templet Qast el-Bint är från 100-talet före Kristus och är 20 meter högt. Alla byggnader eller rum som nabraterna gjort är kvadratiska. Väggarna är också gjorda i kvadratiska sandstensblock och byggnaden mäter 23 gånger 29 meter. Man tror att här hölls heliga ceremonier och 2 rader med säte var man tror att prästerna välkomnades till ceremonin. Portalen och flertalet väggar har klarat jordbävningarna. Framför byggnaden ser man rester av stora pelare, vad det fanns en öppen farstu lika skattkammaren. Det har även funnits trappsteg upp till fastun som var lika breda som byggnaden är. Bak i templet är hela klippväggen dekorerad och uthuggen i en längd av 180 meter. I den här änden av Petra, en bit från templet, finns restauranger var man kan äta och få något att dricka. Här har vi rester av det så kallade huvudtemplet som står vid sidan av Pelargatan. Framför huvudtemplet på den långa platån i den rektangulära ytan stod domstolen. Templet är från mitten av första århundradet före Kristus. Pelarna är i typiska nabratens stil. Arkeologerna har kommit fram till att även templet har modifierats under första århundradet efter Kristus. In till templet fanns även en miniteater med plats för 300 personer. Man tror att miniteatern var avsedd endast för överheten i Petra. Man kan även ta sig upp på berget väster om stan för att få en utsikt över Petra. På andra sidan av Kolonggatan och mittemot huvudtemplet finns ruinerna av Temple of the Winged Lions. Namnet kommer från att templet var dekorerat med dessa mytologiska djur, lejonet. Templet tros ha använts för andakter och är från 38 efter Kristus. Någon Petra-souvenir måste man nog köpa, annars är jag väldigt dålig på souvenirer. 15. Will be more than 35 with this. Happy hours price is double price. No, believe me, half the list price. I pay for 2 and get 1. Yeah, don't worry. Det här är rester av Byzantiankyrkan. Kyrkan är från 400-talet då Petra blev ett säte för en biskop. På båda långsidorna om kyrkans golv finns golvmosaikdekorationer. Det är geometriska dekorationer föreställande personer, djur och olika objekt med kristna budskap. Man har hittat här 140 rullar med manuskript tillhörande en viktig familj med kontrakt, registreringsbevis på markegendom. Även kvitton på betalningar. Trots att kyrkan förstördes i en brand, troligen på 600-talet, går det att tyda dokumentens innehåll. Högst upp syns pelarna som tillhör det så kallade Sky Blue Chapel, blåhimmelskapellet. Pelarna är gjorda i egyptisk granit, vilket är ovanligt i Petra. Det börjar bli sent nu, men man måste hinna med att se de kungliga gravarna i klippväggen där borta. Nabraterna anlade ett antal städer längs karavanvägarna och kunde på så sätt kontrollera handeln och bygga upp ett ansenligt ekonomiskt välstånd genom att ta ut höga tullar.
Vid slutet av första århundradet efter Kristus förlorade dock dessa handelsvägar sina forna betydelse, då man lär sig att behärska havets vindar och började bedriva handel till sjöss. Romarna lyckades införliva staden till deras rike 106 år efter Kristus, och Petra gick en ny blomstrande tid till mötes. När kristendomen fick fotfäste på 300-talet och under den bysantiska era blev staden ett biskopssäte. Med arabernas erövring på 600-talet skars kontakten med omvärlden helt av. I nästan 1500 år kände omvärlden till staden endast genom Bibeln och genom arabiska sagoberättare. Nya handelsvägar gjorde att karavanerna sökte sig till andra områden. Efterhand föll staden i glömska och de gåtfulla nabraterna försvann in i historiens dunkel. Först 1812 återupptäcktes Petra av en schweizisk äventyrare. Det var då 1812 som Petra för första gången blev känd för västvärlden. Och Petra har först på senare tid blivit tillgänglig för turister och utlänningar. Solen håller på att gå ner och det börjar bli glest med besökare här. Kungliga gravarna ligger högst upp på klippväggen, så det blir att kliva uppför och fram till stentrapporna som tar en upp till gravkammarens terrass. Schweizaren återupptäckte den märkliga ruinstaden genom en tillfällighet, då han förklädd till arab var på väg från Damaskus till Kairo. När han under resan slog läger i oasen Wadi Musa hörde han talas om Petra och att den skulle ligga i närheten. Och han kunde bekräfta för yttervärlden att Petra verkligen existerade. Vakten sitter vid kanten av terrassen med utsikt över Petra. Intill urngraven finns silkgraven som fått namn efter den rikliga färgformationen i sandstensklippväggen. Den är också en av de med mest färgdramatiska färgdekorationerna. Det är fantastiska färger i klippväggarna som skiftar i färger och i olika dekorationer som om de vore målade. För flera miljoner år sedan var området täckt av vatten och kemiska reaktioner åstadkom detta färgspel. بقيني حب ربي لقيني مغزالي نعم ما يريد. Petra betyder sten eller klippa på grekiska. Enligt inskriptioner kallade nabraterna själva sin stad för Rekem, vilket betyder av varierande färger. Här ingången till urnkammaren som är den största av kungliga gravarna. Högst upp ovanför porten finns 3 gravkammare till. Man tror att det här är gravkammaren för nabraternas kung Malchus den andre som dog 70 år efter Kristus. Huvudkammaren är stor och i bakväggen är 3 fördjupningar med valv inhuggna efter det graven gjordes till en kyrka. På bakre väggen finns en skrift som beskriver händelsen då graven gjordes till en kyrka av biskopen Jason år 447 efter Kristus. Petra tros ha rymt som mest mellan 20 och 30 000 personer totalt inom hela stadsområdet.
Här hölls vackra slavinnor i förvar innan de såldes till höga priser och exporterades vidare genom öknen. Här fanns skattkammare med guld och ädelstenar och garverier. Man ska beakta att staden Petra med dess sagolika palats, boningshus och gravmonument är uthuggna direkt ur sandstensklipporna för mer än 2000 år sedan. De omgivande platåerna odlas med vatten som samlas i dammar. Terrassen som huggits ut i klippväggen är 17 meter gånger 19 meter stort. Det är fantastiskt när man tänker på att den är gjord 70 år efter Kristus. Och vakten han sitter och röker vid stupkanten på gårdsplanen. Att besöka Petra tar minst en hel dag och man hinner ändå bara se en del av vad som finns här. 3 donkey? Yes. 3 donkey and 1 chicken. And 1 chicken. Okay. And I give her 1 dog extra. 1 dog extra. Yes. Okay. 5 chicken. They have a nice, Killarna försöker byta bort den här flickan för några höns, som man gjorde förr i tiden. Jag vet inte om hon förstår vad vi pratar om. Det börjar vara tomt med folk så här på kvällen. Solnedgångens sista strålar ger fantastiska färger i klippväggarna. Måste än en gång slänga upp kameran mot den vackra skattkammaren. Då är det bara att traska tillbaks genom den nästan 2 kilometer långa stigen i ravinen. Och snart är det bara månen som bevakar över den fantastiska sagostaden Petra eller Petra. This is Israel. Morgon igen och denna gång på vägen som följer den israeliska gränsen norrut. De har fasta poliskontroller efter vägarna och speciellt efter gränsvägen. السلام عليكم. كيف حال الشباب؟ الله يسلمك. شو جنسية الشاب؟ سويدي. سويدي؟ Ja, det förstod jag i alla fall att de frågade varifrån jag var. Vägen och gränsen följer dalgången som är bördigare, varför man även odlar tomater här. Majoritetsbefolkningen i Jordanien är araber. I landet finns även omkring 2,6 miljoner palestinska flyktingar. Långtradarna kör kaliumkarbonat från Safi som ligger söder om Döda havet. Man producerar 1,6 miljoner ton årligen. Jordanien är en av världens största producenter av kaliumkarbonat. Karbonatet används som ingrediens vid framställning av gödningsmedel och till tvål- och glasframställning. Som energikälla använder man det som jordanier har mycket gott om, nämligen solkraft. Det är glest mellan bebyggelserna även efter denna väg. Poliskontroller, ja det var många efter den här vägen. Och än en gång, denna gång blir vi stoppade för fortkörning. Då står vi in till Döda havet som är 80 kilometer långt och mellan 6 och 16 kilometer bred och som mest över 400 meter djup. Döda havet har många tillflöden från bergen omkring men saknar utflöde. Ja, man flyter faktiskt som en kork i det salta vattnet.
Man kan passa på att läsa Expressen samtidigt som man badar. Det går inte att simma i vattnet. Man kan inte ta vanliga simtag då man ligger så högt på vattenytan. Vattnet är mycket giftigt så man måste skydda sig för kallsupar och ögonen. Döda havet är helt dött då den höga salthalten gör att ingenting kan leva i det. Både djur och växtliv saknas helt. Salthalten är 10 gånger högre än i världens oceaner. 35% mineral varav hälften utgörs av koksalt. Döda havet är Jordaniens lägsta punkt och ligger mer än 400 meter under havsnivån. Och är hela jordens lägsta landnivå. En landnivå som ständigt sjunker med 1 centimeter per år. Jordanska kvinnor får inte visa sin kropp så de badar med kläderna på. Eftersom man befinner sig så långt under havsnivån lär solens farliga strålar ha filtrerats så mycket att man kan sola sig så mycket man vill. No Jordan, and you say hullu gulli. Gulli ordoni. Tää hullu gulli. Yes. Ja, nu fick man heta Hullu Gulli också. Det kanske inte är så jäkla dumt. Hemma korsar renar och älgar vägarna och här är det kamelerna. De mest exotiska nattliv eller kvällshändelserna här är denna magdansös och de tutande bilarna. Eftersom Jordanien är ett muslimskt land serveras det ingen alkohol i de flesta av barerna. Men det finns även ställen anpassade för turisterna som serverar det. Det är till och med förbjudet att lyssna på popgruppen Metallica och andra metallmusikgrupper.